Det är kallt i Sverige idag kan jag meddela. Kallt i min bil om inte alls. Har ni precis varit hos Gruvman Bil i Järfälla. Han är fristående Tesla-expert får man minst sagt säga. Jag tänkte först att det här skulle bara bli en kort film där man jämför den nya Model 3 mot den gamla. Alltså man tittar under. Men jag vet redan nu, ni ser ju längden på den här filmen. Den blir betydligt längre än så. Och det är för att Fredrik som äger stället är ju en brunn av kunskap när det kommer till Tesla. Inte då pratar jag liksom inte hur den känns att köra, hur den känns att pekskärm och sånt. Utan vad som faktiskt går sönder på Tesla-bilarna. Det tycker jag är jätteintressant. Så det här kommer bli en lite längre film. Och ja, ni får ju se helt enkelt. Vi rullar på en gång. Vi planerade att bilarna skulle in redan från igår så att du behöver inte känna att... jag är inte det minsta arg. Det var Fredrik idag. Ja, hej Fredrik. Vad skulle du kalla är du liksom bäst i Sverige på Tesla, fristående? Det får nog andra avgöra. Jag känner att ju mer jag lär mig desto mer inser jag hur lite jag vet. Så att, jag tror att man ska vara väldigt ödmjuk när det gäller Tesla. Ja. Det är mycket gåtor överallt som man inte riktigt har koll på. Men vi lär så länge vi lever, inte sant? Ja, exakt. Det som är så kul med den här platsen, vi snackade om innan också, det är så skoj. Det är både V8 och liksom ultramodern Elon Musk-teknik. Jag säger som så här, det finns en gemensam nämnare med allt det vi håller på med. Vi jobbar med amerikanska Musk-elbilar. Hur många Tesla går det här på ett år då? Alltså, vi skulle nog säga att vi gör nog av med mellan 100 och 200 Tesla om året här. Okay. Det är ungefär vad vi säger ett par hundra Tesla då. Ja. Och det är ju nästan bara Model S och någon enstaka X och 3 Model också. S? Ja, Model S är den vanligaste bilen som kommer in. För att? Det är så mycket fel på den. Ja, är det så? Ja. Vad är det som går sönder på den då? Vi har ingen Model S här idag. Nej, inte idag. Alltså det man kan väl säga om Model S, man kan nästan vända på det och säga så här, vad är det som inte går sönder? Oj då. Vi har nog någon Model S. Jo, vi har lånebilar. Lånebilen, just det. Men det man kan väl säga Model S då, det är drive-uniten brukar gå sönder, den bakre. Batterierna brukar lägga av. Förlåt, vad är drive-unit? Det är bakre motorn. Motorn, ja. Ja, den bakre motorn. Förlåt. Ja, men det var. Och så batteriet? Batterierna lägger av, handtagen lägger av, fönsterhissarna lägger av, kabelstammarna i dörrarna går av. Det låter ju fruktansvärt där. Värmen lägger av, olika delar av inredningen lossnar, bagageluckan, upplåsningen slutar fungera, upplåsningen till motorhuven eller frunken slutar fungera. Skulle du säga att det här är vanliga fel? Absolut. Ja, okay, ja. Alla länkarmar går av eller går sönder eller börjar glappa. Alla fjäderben på luftfjädringen börjar läcka förr eller senare. Luftfjädringskompressorn lägger av. Ventilblocket till luftfjädringen lägger av. Parkeringsradarn lägger av. Om du inte har luftfjädringen så får du fjäderbrott på fjäderbenen istället så att de går av. Hjullagren blir dåliga. Krängningshämmarna blir dåliga. Vad är det mer? Nicke, har jag glömt någonting? AC. Ja, just det. AC-kompressorn. AC-systemet lägger jag av. Där får du ju läckage i höger och vänster kondensor. Eller så får du kortslutning i kompressorn. Eller du får läckage i rören till och från AC-systemet. Nu säger du bara saker. Det här låter nej. Vi har gjort allting flera gånger. Vi har det mesta på lager dessutom. Ja, okay. Ja. Vad har vi mer? Laddportarna lägger av. Ombordladdarna lägger av. Det är inte så vanligt, men det förekommer. Okay. Alltså ombordladdare, det är alltså när som man inte kan ladda bilen hemma. Just det, precis. Ja. Strålkastarnas positionsljus lägger av. Det blir fukt i bakljusen. Det är väl typ det. Alltså, just det, förarstolen börjar glappa också. Ja, men det var ju inte mycket. Det var nästan ingenting. Just det, bromsarna kör vi upp också. Okay, tack så mycket. Ja, just det. Och sen, bromsarna kör upp. Parkeringsbromsen lägger ju av naturligtvis. Ja, okay. Den kärvar fast. Så att, vi kan väl säga så här att det är bromsarna, hjulupphängningen, A-systemet, batteriet, motorn, laddaren, dörrarna, handtag, belysning fram och bak, luckor fram och bak.
Och sen är det datorn, där är det, om du kör MCU1 så är det eMMC-chippet som lägger av. Backkamerorna lägger av. Du har sagt allt. Nej. Du har sagt hela bilen. Vad finns kvar? Bak i glastaket brukar vara... Skärmen har du inte gnällt på. Alltså det som händer när eMMC-chippet lägger av. Alltså, ja, det var bra att du sa, för att på de gamla bilarna, tar vi 13, 14, 15 typ, där har de fel lim mellan frontglaset och skärmen. Och det smälter när det är varmt ute. Så att då blir det som en... det ser ut som att det har blivit som ett... Det är som en gelé mellan frontglaset och skärmen. Och den gelén smälter och sen så droppar den ner inne i bilen. Och så blir det kladd. Okej. Ja, men skulle du rekommendera någon att köpa Model S? Alltså... man kan väl säga som så här att de gamla Model S-erna är ju, de som rullar fortfarande, är ju faktiskt, måste ge en eloge till alla ägare som har underhållit de där bilarna och så säger att de fortfarande håller sig levande, kan man säga. Det är som en gammal Jeep Grand Cherokee med en dieselmotor. Det är ungefär samma... Alltså det är... Okay. Just det, här är den ju. Den berömda bärarmen. Till? Tesla Model S. Det visade ju sig för några år sedan, eller det har visat sig under en längre tid, att Tesla Model S kan under vissa omständigheter tappa bakhjulen. Och det beror på att den här bärarmen, som är den undre bärarmen i bakvagnen, den spricker i den här yttre bussningen. Vilket innebär att det bakre hjulet viker sig. Vi gjorde en film om det här för några år sedan. Som sen på uppmaning av en advokatbyrå som representerar Tesla blev uppmanade att ta bort den där filmen. I samband med det så skickade jag in en trasig bärarm. Det här är den nya modellen, men den gamla modellen skickade jag in till Transportstyrelsen. Och de har ett pågående case sedan 1,5 år tillbaka. När det gäller just det här. Vad som exakt har kommit fram av det har inte Transportstyrelsen förtält. Men det finns en utredare som jobbar med den sedan ganska lång tid tillbaka. Det här är den undre länkarmsbussningen. Och det som händer över tid är att det kryper in alltså fukt och salt mellan de här två materialen här. Dels själva bussningens stålbussningen som är där och själva länkarmens aluminiumhylsa som sitter här. Och det som händer då, det är att det uppstår en så kallad korrosionscell som det kallas för. Och det finns ett utrymme här innanför, ett hålrum här innanför. Och i det här hålrummet så bildas den här korrosionscellen och det uppstår ett väldigt högt tryck inne i den här länkarmen. Och det trycket kan inte ta vägen någonstans. Och på våren ofta när korrosionen sätter igång så spräcks hela den här bärarmen då plötsligt och helt oförutsett. Det går inte att förutse när det sker, utan det kommer bara helt plötsligt när man sätter sig i bilen och åker iväg. Som tur var så är det normalt sett när man kör ganska låg hastighet. Det är ofta när bilen har stått ett tag, det kanske har blivit lite varmt ute och så fort det går över några plusgrader så sätter korrosionen igång och så att säga det börjar reagera. Och då ökar trycket i den här och det säger bara klick när man kör iväg med bilen. Och normalt sett sker det i ganska låga hastigheter. Men det får till följd att bilen blir totalt okörbar. Det här är då den uppdaterade bärarmen. Vad man har gjort, det vet jag inte exakt. Men det här är den senaste artikelnumret i alla fall på den. Har du bytt någon sån? Många. Okej. Och de bilarna har kommit in... Ja, du menar att man sätter, den där är ny och den sätter man även på äldre Model S? Just det, så att, och den ser ungefär likadan ut. Så det är ingen större skillnad så att säga utseendemässigt. Man får titta på numren på den för att avgöra om det är den gamla eller nya. Ja, okej. Right. Tror du att den nya har haft samma problem? Jag kan inte uttala mig om det. Nej, jag utgår från att de har förbättrat konstruktionen. Ja, just det. Jag kan inte avgöra det. Vem vet? Det märker vi väl om några år kanske? Ja, kanske. Men till saken hör den i alla fall att det här är liksom en känslig punkt då. Det har förekommit lite andra liknande haverier på andra länkarmar, men det här har varit det har varit det mest prevalenta liksom, att det verkligen förekommer på de här. Och problemet är också att det går inte att förutse. Du kan inte ta in en sån här bil i verkstaden och säga så att den här håller på att börja bli dålig, utan den bara spricker från en dag till en annan. Det här är ju ett annat väldigt vanligt fel på Tesla Model S. Det är ju de här parkeringsbromsoken på de gamla bilarna 2016 och äldre då. De har ju elektriska parkeringsbromsok. Så att när du parkerar bilen, då sitter en liten elmotor här som gör att de här två
bromsbeläggen pressar på bromsskivan och parkerar bilen. Så det finns ingen traditionell vajer eller någonting, eller en pedal som man drar i, eller ett handtag, utan allting sker elektriskt. Och på de här gamla bilarna så finns det ett färdbromsok och ett parkeringsbromsok. Det är 2 helt olika system. Och det som händer över tid då, det är att när man kör bilen så kan man få ett felmeddelande som säger att den klarar inte av att släppa bromsen, eller att den klarar inte av att applicera bromsen. Och det kan antingen resultera i att bilen rullar fritt, eller att den inte släpper ur sitt parkeringsläge. Och båda fallen är i princip lika vanliga, kan man säga. Samtidigt så ska man säga det att ofta så kommer inte de här felen som en blixt från klar himmel, utan det här är någonting som bygger upp över tid. Så att det är viktigt att man som bilägare inte bara skiter i de här felmeddelandena utan faktiskt åtgärdar dem. Men det som sker då, det är att det uppstår en korrosionsskada inuti den här motorn som driver själva beläggen och pressas ihop. Tyvärr så är det så att Tesla säljer inte lösa motorer. Numera så finns det lösa motorer från andra tillverkare att köpa, men Tesla säljer bara kompletta bromsok. De här har vi också bytt en hel del, och de kommer också på våren när korrosionen sätter igång. Så att då brukar de lägga av. Hur många Teslor har du haft själv, Fredrik? De jag har kört personligen så är det 3. Och jag har haft Tesla Model 3 2019, Tesla Model 3 2021 och nu Tesla Model 3 2024. Så alla 3 generationer. Men vi ska säga det också, nu känns det att vi bara rapar ut fel som kan ske på de här bilarna. Men bevisligen har du ägt 3. Är du nöjd ägare? Alltså, Tesla Model 3 är en enormt välbyggd bil. Det måste man vara väldigt på det klara med. De är mycket högkvalitativa. Det finns brister på dem, framförallt på de äldre versionerna. Det ska man inte sticka under stol med. Men om man jämför Tesla Model S, som var Teslas första bil som de byggde, med Tesla Model 3 som är egentligen den första riktigt moderna bilen som de byggde, så är det en enorm skillnad. Det är fantastiskt fina bilar och de är mycket högkvalitativa. Jag kan säga Model Y också är ju väldigt lik Model 3. Ja, det stämmer naturligtvis. Och den är Sveriges mest sålda bil. Vad skulle du säga om den då? Model Y är ju samma variant så att säga som Tesla Model 3 2021 då den kom. Och de är mycket modernt byggda. Det är mycket moderna bilar och välbyggda på alla sätt och vis. Lite spartanska kanske en del skulle säga, men det är en del av tjusningen. Ja. Börjar det smälta undan vars nu här, eller? Jag vet inte. Mycket snö och så, men de är så stelförusna de här. Du hade ju ska vi kolla på batteriet där borta? Kan ni byta batterier eller vad får ni göra? Alltså, får man göra vad man vill, men det här är ett batteri till en Tesla Model S, ett äldre batteri, första generationen. Och just det här batteriet har lite olika typer av bekymmer det är lite projekt kan man väl säga. Vi utreder och försöker klura ut och se om det finns en lönsamhet i att reparera batterier överhuvudtaget och se om det är någonting att hålla på med. För jag tänker min liksom amatörhjärna i batterier, det är väl, man förstår att här ligger de som smörgåstårtor av celler. Ja. Om en sån här smörgåstårta går sönder, alltså en sån här då, det vill bara byta ut den tänker man. Ja, ut med den och in med ett ny och så kör. Alltså det som händer, det är ungefär 7000 individuella celler. Om man tittar här lite närmare då, så ser man att, om man kollar här borta så ser man tydligare. Ska se om man ser. Ja, här ser man bra. Så om man tittar här borta så ser man att de här kakorna, de här mackorna, de består av individuella celler så här. Det ser nästan ut som ett sånt där AA-batteri som man har hemma till fjärrkontrollen eller någonting, fast de här är lite större. Ja, det är samma princip liksom. Samma och princip. så packar man dem. Packa. Och sen sitter det såna här kyl- och värmeflänsar runt då, så att du kan kyla batteriet eller värma batteriet. Och det gör man med hjälp av glykol. Med de här slangarna här. Men till saken hör det att bilens dator känner hela tiden av hur de här batterierna mår. De här batterierna är väldigt sådär... Känner den av varenda cell då? Ja, nästan. Okay. Den känner av grupper av celler. Och den är väldigt känslig, så den kan upptäcka om en enskild cell i en grupp börjar må dåligt. Och då kommer den larma om det. Och det kan alltså räcka med att en enskild cell blir dålig, så kan den slå ut ett helt batteripack och då slutar batteriet att fungera. Men slår det inte bara ut en sån här kaka då? Ja, och det är tillräckligt för att slå ut allt. För det är nämligen så att den dagen du ska ladda batteriet så kommer ju så att säga
spänningen som går åt för att ladda batterierna, den kommer ju sprida sig jämnt över alla celler. Och har någon av de här enskilda cellerna blivit mer som ett motstånd kan man säga, så finns det risker förknippade med det. Och de riskerna kan man aldrig ta, och då stänger batteriet av sig. Det är en otroligt massa olika lager av säkerhet i de här, så att de här batteribilarna ska vara säkra att framföra. Det är därför batteribilar generellt sett är så mindre drabbade av brand än om man jämför med vanliga bensin- eller dieselbilar. Vad tänkte jag? Hade en fråga. Jo, men mjukvara. Det känns ju jättemjukvarustyrt här. Vad kan du göra? Kan du se liksom vilken cell som är trasig? Nej, jag kan inte det. Tesla tillhandahåller en del programvaror som vi kan använda för att diagnostisera bilen. Men däremot så tillhandahåller de en väldigt rudimentär programvara för att diagnostisera batteriet. Det finns en sån programvara, men den kan i princip bara säga vad laddningsgraden är och om det är något generellt fel på batteriet. Den kan inte säga vad mer explicit det är som är fel på batteriet. Därför så överväger vi att ta fram en egen programvara där vi kan titta lite mer detalj på hur batteriet mår. Sen får vi se om vi klarar att gå den vägen. Det låter skitsvårt. Ja, det finns duktiga programmerare här i Sverige som kan lösa det. Så det är nog inga problem. Det är bara att betala, så löser det sig. Ja, du är positiv, det är bra. Absolut. Ja, men det låter ju trixigt. Det här är till en Model S, eller? Ja, det är en Model S 2014 och det är ett gammalt batteri det här. Så att rent konstruktionsmässigt så är det här batteriet behäftat med en hel del tekniska lösningar som man inte längre använder sig av, kan man säga. Så att det här är en gammal konstruktion. Tesla har gått ifrån den här konstruktionen för många, många år sedan. Den här är inte representativ för nya batterier på något sätt. Men det är en historisk tillbakablick, kan man säga. Kommer ni fixa det där då? Ja, självklart. Ja, det är bra. Okej, bra. Okej. Ett problem var ju som alla gnällde på, det var ju de här handtagen på Model S som åkte ut. Som har varit ett ständigt problem. Du har någon här, va? Alltså, handtag är ju någonting som vi har micklat med en del. Och vi sparar lite såna här gamla lik i lådan här om vi behöver plocka några reservdelar. Man kan väl säga det att Tesla har i princip kommit ut med 2 olika generationer av sina handtag. Generation 2 och generation 3. Man skulle kunna tänka sig att generation 3 är så att säga inte är behäftade med olika typer av problem. Men så snabb ska man inte vara. Okay. Man kan titta på generation 2-handtagen. De är i princip mer så här mekaniskt och ganska simpelt uppbyggda. Och de består av en motor som skickar ut handtaget när man begär handtaget. Och när man drar i handtaget så ska ju så att säga bilen öppna sig. Och den funktionen den triggas med hjälp av olika typer av mikrobrytare. Så om man tittar lite närmare här så ser vi att vi har en mikrobrytare där. Okay. Och sen har vi en mikrobrytare som när man drar i handtaget så sitter en mikrobrytare där nere också. Det såg inte jag. Den där mikrobrytaren där. Okay. Det är den som känner av när man liksom kommer till ändläget. När handtaget är presenterat och du drar i det, då vill du ju att dörren ska öppnas. Och då är det den mikrobrytaren som aktiveras. Så att det brukar sitta 3-4 stycken sådana här mikrobrytare på de här gamla handtagen. Och det som händer med dem, återigen, korrosionsproblem. De här kablarna som går till mikrobrytarna, de går sönder. Och korroderar av. Nu tror jag faktiskt att just de här är mot ett demonstrationsexemplar i hela. Men jag har resten av en gammal mikrobrytare där kablarna har gått sönder. Så att det är väldigt vanligt att de går sönder. Och då kan man stå och rycka i handtaget hur mycket man vill. Det kommer liksom inte hända någonting. För det är ingen mekanisk återkoppling till dörrlåset på något sätt. Utan det är helt elektriskt. Och då kommer man på en annan lösning istället som de kallar för generation 3. Och då har man tagit bort alla de här mikrobrytarna. Och istället för mikrobrytare så har man en liten givare bara som känner av positionen på handtaget på det här sättet. Jag kan nämna att just i det här exemplaret, i skrotexemplaret, så är den givaren borttagen. Men den sitter här. Ja. Och då har man gjort om det här råttboet till ett mindre råttbo. Så att det är väldigt tydlig skillnad. Ja, verkligen. Ja, men det ser bättre ut. Och då löser man de problemen. De här handtagen har andra bekymmer, men det vanligaste är att de här gamla generation 2-handtagen att de blir dåliga. Och de har flera olika typer av fel. Ofta så går det att reparera handtagen utan att behöva byta ut dem dock. Så att det är bra. Det är bra.
Alltså någonting som folk ofta inte tänker på. Det finns ju som bekant två läger av folk som det här med Tesla. Det finns de som tycker om Tesla och så finns det de som inte tycker om Tesla lika mycket. Men det som folk inte tänker på det är att Tesla var ett helt nystartat företag. De tillverkade sin första serieproducerade bil, Model S, 2013. De bilarna rullar fortfarande. Det är alltså en helt ny biltillverkare som tar fram en helt ny bil under mycket, så att säga, svåra ekonomiska förhållanden, förhållandevis. Och att de bilarna fortfarande rullar på vägarna, både 2013, 2014, 2015, att de rullar och fortfarande uppskattas av ägarna, det är helt fascinerande. Och det kan bara vara ett bevis på att de trots sina brister är väldigt bra bilar i grund och botten. Någonting som har varit vanligt på de äldre Teslorna, det är att värmen försvinner. Vilken Tesla-modell, vilken pratar vi? I princip alla Model S, förutom de senaste generationen, 2021 plus. Det vill säga alla Model S 2020 tillbaka till 2013. Och alla Model 3 mellan 2017 till 2020. De saknar värmepump då, eller? Yes, de har elektrisk kupévärme. Och den uppvärmningen sker med hjälp av en så kallad PTC-heater som de kallar för. Och den består i princip, man kan tänka sig att det här är som en stor brödrost. Det är precis vad det är. Högspänningen från det stora batteriet under bilen kommer in genom de här kablarna. Och datakabeln här. Och sen så värmer den helt enkelt den inkommande luften genom de här två värmespelen som sitter här. Eller värmeelementen. Och det som händer med de här, det är att de plötsligt en dag inte längre fungerar. Ibland så lägger den av utan att man märker det blir bara kallt. Och ibland så låter det som ett pistolskott i kupén. Och då blir det kallt också. Och det beror på att det blir kortslutning i de här. Vilket resulterar i att det blir överslag och sen går säkringen till de här PTC-värmarna. Så det är inget farligt på något sätt, utan det går bara sönder och slutar fungera. Tråkigt. Och de här värmarna, de har lite elektronik i sig som styr värmningen så att du kan reglera effekten på värmen. Men i grund och botten så det som händer är att det blir överslag i de här värmetrådarna här. Och det gör att den bara slutar fungera. Får man sätta in en ny? Då får man sätta in en ny och sen så får man byta, i vissa fall så får man byta säkringen som hör till också. Annars hoppar inte grejerna igång. Har de blivit bättre? Har du märkt det? De har fått ett nytt artikelnummer. Okej. Ni vet inte än? Det där visar sig. De har säkert blivit bättre. Men de här till Model 3 har varit svåra att få tag på under en lång tid. Nu kommer de komma igen här. Jag har sett att de ska levereras i slutet på januari. Alltså gamla Model 3, de där finns inte i min nya Model 3 längre? Nej, de försvann i och med årsmodell 2021. Så fick de bilarna värmepump och de fungerar mycket bättre. Men på de gamla bilarna så är nog det här oundvikligt, tyvärr. Vad kostar det att byta ungefär? Alltså det varierar ganska mycket, men det är ett antal tusenlappar som går iväg, tyvärr alltså. Oj! Där kom det. Där ska det se ut. Det är första gången du tittar under den här, Fredrik, eller hur? Det är första gången jag är under den här nya Model 3. Det är helt fascinerande. Ja. Och det är faktiskt lite svårt att se vad man egentligen har gjort. Man märker mer när man sitter i bilen vad som är skillnaden. För det man märker är att bilen är mycket tystare och går mycket jämnare över vägen. Men vad som man har gjort på undersidan, det är faktiskt det behövs ett riktigt tränat öga för att se skillnaden. Och det första man märker, det är att de här kåporna, man har ju verkligen gjort sitt yttersta för att minska luftmotståndet. Luftmotståndet är ju verkligen det som tar kål på en elbil. Så det är otroligt viktigt att få ner luftmotståndet. Den ska vara så slät och så strömlinjeformad som möjligt. Inte bara ovanpå bilen utan även under. Och det man märker är att de här kåporna som täcker länkarmar och så vidare, de smiter oerhört tätt runt länkarmarna. Har du något exempel här? Ja, alltså titta här till exempel. Här har du under länkarmarna och så är det krängningshemmabalken som går här. Och här, jag får ju knappt upp ett finger här emellan. Och när hjulet är i sitt uppfjädrade läge, nu hänger det ju fritt för den hänger på luften, men när den är i sitt normala läge, då sluter i princip alla de här ytorna tätt och bildar liksom en homogen aerodynamisk struktur. Jämfört med den gamla skulle jag säga. Vi kollar.
Den här är ju naturligtvis också aerodynamisk på alla sätt och vis, men det är mycket större ytor här. Jag kan ju få upp en hand eller en arm nästan här mellan, i glappen här emellan. Det kan jag absolut inte på den andra. Sen har man valt ett annat material här som antagligen är ännu slätare så att säga under till. Eller kanske billigare att ta fram. Ja, just det. Det får vi fråga Elon om. Ja, vi får ringa honom och fråga. Ja. Men sen har man ju gjort anpassningar i materialval, framförallt chassisättningen, vad man har kopplat in anslutningspunkterna för länkarmarna i karossen. Och det har ju också bidragit till att bilen är mer komfortabel. Man har jobbat mycket med komfort på den här bilen. Ja. Nu är vi under gamla, vi går tillbaka till den nya då. Men hjulupphängningar, det känns som att det går sönder, säger man ju. Ja. Hjulupphängningar, det går sönder på Tesla. Ja, alltså... Hur ser det ut här då? Ingen av de här bilarna har haft den här är ju naturligtvis helt ny, men den gamla som har gått 14-15 000 mil, det har inte bytts en del på den. Det har inte ens varit i närheten av att bytas en del. Det som har varit förekommande på de riktigt gamla bilarna, det vill säga de första årsmodellerna, det är ju länkarmarna i fram. Och det som händer på dem, det är alltså att Model 3 pratar vi nu? Just det. Ja. Det är att man får gnissel och missljud från de här undre länkarmarna, eller så får man i de övre länkarmarna. Nu ska vi se, nu får du peka noga här. Fan, droppa snö här. Vi kan ta den gamla istället, okay. Den är mer representativ. Jaha, okej. All right. Ja, just det, vi kollar på den gamla. Ja. Så nu tillbaka på den gamla här. Vi får vara tydliga här nu. Ja, okej. Vad är det som går sönder? Det vanligaste på de här gamla Model 3, det är att vi får gnissel och missljud i de undre länkarmarna och också i de övre länkarmarna. Vi kan få en klippbild på den sen. Och det är egentligen det som händer med de här bilarna. Det har väl varit något hjullager och någon pinbult och lite grejer, men det är inga haverier på något sätt, utan det är bara missljud som har varit problem med de här. Okay. Jag kan visa den över länkarmen också. Övre länkarmarna har varit problem med de gamla Model 3. Att de har det har fått missljud i dem, att det har börjat skrika och gnälla när man svänger. Då. Men det har aldrig varit något glapp eller haveririsk på dem, utan de bara missljudar. Så att, det har varit väldigt bra, välbyggda bilar. Nu tog vi bort kåpan här, det är täckt här egentligen. Men man ser ju motorn här. Då. Kan det vara något stök med det? Har ni fått något motorhaveri? Nej, det har vi inte fått. Vi har haft någon som har läckt lite olja vid något tillfälle. Är det olja i de här? Det tror man inte. Nej, men det sitter faktiskt olja i. Det är ju så här att det här är ju inte bara en motor, utan det är ju, du har ju motorn på ena sidan, sen har du ju elektroniken på andra sidan, och sen i mitten så har du ju faktiskt själva differentialen som fördelar kraften mellan höger och vänster framhjul. Det är ju som en framaxel eller en bakaxel på vilken bil som helst, och det ser ungefär likadant ut inuti. Och det har väl varit någon som har varit lite sölig där vid något tillfälle, men i övrigt så är det väldigt hög kvalitet på de här. Det har varit väldigt få problem. Kan ni plocka isär den motor och fixa sånt? Absolut, vi har gjort det vid flera tillfällen. Vi skickar iväg den till en renoverare som byter om det är någonting som läcker eller en packbox, eller om det är något drev eller någonting som blir dåligt i dem. Man tänker att det ska vara så svårt. Det ska liksom en snurrande magnet där inne som man ska börja meka, men det är inte alls samma teknik. Liksom. Man kommer inte in hur djupt som helst i motorerna, och det kan vara lite svårt att få tag på vissa delar. Men samtidigt så kan man säga det att en ny drive unit, det vill säga en motor, eller en begagnad drive unit, går ju också alldeles utmärkt att sätta dit. Och det är normalt sett inga problem att få tag på dem. Det brukar ofta gå att hitta dem på demonteringsanläggningar, så man återvinner dem. Okay. Alltså värmepumpen fungerar som vilken luftvärmepump eller luftvattenpump som helst. Den arbetar ju med hjälp av ett kylmedium. Och den används både till att värma och att kyla. Den har ju ett ventilpaket som de har kallats för octovalve. Och det paketet kan fördela värme eller kyla beroende på vad du har behov av. Batteriet kanske måste kylas ner för du superchargar. Eller så är det så att batteriet måste värmas upp för du är på väg till en superchargingstation. Så att värmepumpen kan göra flera uppgifter samtidigt. Den kan alltså kyla ner kupén och värma batteriet samtidigt. Eller så kan den kyla ner batteriet och värma kupén, beroende på liksom vilka behov som uppstår. Och för de som kan mer om de här värmepumparna så har det ju visat sig att man anser att Teslas värmepumpsystem med dess octovalve är en av de absolut finaste konstruktionerna som finns i elbilsvärlden. Den är fullständigt unik och är oerhört energieffektiv och dessutom väldigt, väldigt kompakt byggd med väldigt få slangar som så att säga tar vägen till olika ställen.
Man har gjort ett otroligt fint jobb och den fungerar dessutom väldigt, väldigt bra. Du sa att det fanns ingen riktig... Du pratade off-camera. Det fanns ingen batterivärmare i den här? Nej, alltså den bakre motorn, på de äldre bilarna så har man en elektrisk batterivärmare för att värma upp glykolen i batteriet. Till exempel om du ska förvärma bilen inför en avresa. Ja. Men på de här modernare bilarna så använder man den bakre motorn som värmare. Man kan alltså styra magnetfältet i motorn som man sen kyler. Och då resulterar det i att man värmer upp kylvätskan som cirkulerar i bilen och kan på det sättet värma batteriet utan att ha en separat förvärmare. Så använder man den utrustning som redan finns i bilen, det vill säga den bakre motorn, för att sköta uppvärmningen av batteriet till exempel. Den står på tomgång där? Liksom, Den står på tomgång, det är ingenting som rör sig utan den bara den alstrar ett magnetfält som genererar värme i motorn och den värmen kan man använda sen. Den kan man flytta på och sen värma upp batteriet med. Det är helt fascinerande. Ja, det är ganska otroligt. Tesla har ju varit duktiga på det sättet att man har så att säga skalat bort massa funktioner som man anser är onödiga för att dels spara vikt men även spara komplexitet och minska risken för felkällor. Jag menar, det som Elon säger, det man inte har kan inte gå sönder. Det är därför man till exempel tar bort blinkerspakarna nu för tiden. Ja. För att dels är det dyrt och dels så går de sönder. Ja, det är en het potatis det där blinkerspaken. Det finns en liten upplärningskurva där. Men ja, verkligen. Ja. Många oroar sig för det här med batterikostnaden på de här bilarna. Och vi kan inte sticka under stol med att de äldsta Model S har en del problem med batterierna. Det är tveklöst så. Det är ett förekommande problem. Men på samma sätt som man har utvecklat bilarna i övrigt så har även batterierna utvecklats och förbättrats på de övriga modellerna. Och tittar man på en Model 3 eller en Model Y idag till exempel så är det en helt annan teknologi som sitter i de batterierna. Det är en mycket mer förfinad process, det är bättre kvalitet, bättre konstruktion på alla sätt och vis. Det är en försvinnande liten del av ägarna som kommer behöva byta batteri på de här bilarna innan de så att säga faller för åldersstrecket av andra skäl. Om man jämför med vanliga bilar, en vanlig Pickis eller en vanlig SUV eller vad som helst, så har du mycket fler dyra felkällor på de bilarna. Det är motorbyten, det är cylinderhaverier, det är kolvringar som smackar ihop och det är insug som koksar igen. Växellådor som totalhavererar. Jag behöver bara nämna DSG till exempel, ett exempel på sånt som kan bli dyrt. Och kostnaden för att göra en sån reparation, den ligger inte så långt efter en kostnad på att byta ett batteri. DSG är dubbelkopplingslåda till Volkswagen kan vi säga. Men ja, jag vet. Ja, men vi är bara tydliga. Ja. Så att det här med att saker och ting är dyra, ja det är möjligt att det kostar mycket att byta ett batteri, men det är väldigt, väldigt få som kommer behöva byta batterierna. Och sannolikt kommer det vara ett genuint övergående fenomen som folk faktiskt inte kommer behöva göra i framtiden. Och jag tror inte ens de som kör de här bilarna kommer behöva göra det. Så, alltså, det som jag tycker är så... nu har vi snackat Tesla som bara den. Tack för att ni tittar, hörni. Jag kör ju en gammal Renault Megane, men hade jag ägt en Tesla så hade jag utan tvekan kunnat lämna den hit till Gruvman bil. För att, ni märker ju själv, han kan ju hur mycket som helst, eller de kan ju hur mycket som helst. Men det känns som att man är i trygga händer om man har något problem med den. Om man inte vill lämna till Tesla själv då. Ja. Fint, vi ses i nästa film. Hej då!